när du vill må bra i både kropp och själ. Välkommen till Studio Aktiverum i City eller Berga. Två kompletta spa- och träningscenter för alla på samma medlemskap. Här finner du allt från fysisk träning i alla former till kropps- och skönhetsvård, kostrådgivning, avslappning, dans och sång, massage och golf och mycket mer. Vare sig du är ung eller gammal, softpotatis eller konditionsfenomen. Studio Aktiverum är platsen för dig. Ditt välmående, vårt mål.